Actually, I am very much thankful to Jan Henningsson. I think we have a contact for several years, and we will communicate through emails and telephone. But today we are going to meet first time, and I am very much thankful. He comes from the Uppsala. He is a very learned person. If I am going to talk about him, so I need much time. He was a Director General in the Swedish Ministry of Foreign Affairs, Utrikes Department. Then he was expert of Islam in the Ministry of Foreign Affairs. He was the head of Alexandria Institute in Egypt. Misr mein Alexandria both famous hai. He traveled many countries, and he also represented Sweden as a diplomat in different countries. He delivered lectures in many countries. And the main thing, we have invited him, his love to Iqbal. And we wanted to know how a Swede comes love with Iqbal. Why Iqbal? And what do you learn from Iqbal? So in your big hands, please, welcome Jan. मैं सिर्फ छोटी बात करूँगा. Men ska jag prata svenska eller engelska eller vilket språk fungerar? Svenska. Svenska går bra? Ja, det är bra. Men om det finns urdu, det är mycket bra. Då engelska. Vi kan blanda i alla fall, det är inget problem. खुदा की मेहरबानी से अगर ऐसी खुदा की मर्जी है det var lite för långt. सितारों के आगे जहां और भी हैं अब ही इश्क के इम्तिहान और भी हैं. När jag först läste de här raderna för många år sedan så var det nog för mig som för många européer att tankarna gick direkt till Immanuel Kant i Königsberg i slutet på 1700-talet. När han sa: två ting förundrar mig ständigt, ja mer och mer förundras jag över dem. Den stjärnbeströdda himlen ovanför mig och sedelagen, den moraliska känslan i mitt hjärta. Det är precis det som Iqbal talar om. Universum, evigheten, stjärnorna, världarna där borta. Det är ett av Guds underverk, det är makrokosmos. Och sen är det mikrokosmos, människohjärtat. Det som ändå för oss är centrum i skapelsen. Så det kändes som att jag hade fångat Iqbal genom att använda den här gamla tyska filosofen. Som vi vet att Iqbal själv också läste och tog till sig. Och det finns många mycket lärda analyser utav förhållandet mellan Kant och Allama Iqbal. Till exempel Mohammed Maruf som ju undervisade i Pennsylvania så småningom. När han skriver till exempel: Iqbal, on the other hand, believes that it is possible to take thought not as a principle which organizes and integrates its material from the outside, but as a potency which is formative of the very being of its material. Thus regarded, a thought or idea is not alien to the original nature of things. It is their ultimate ground and constitutes the very essence of their being. Och här, mina vänner, här fångar Mohammed Maruf de djupaste tankarna hos Immanuel Kant i den bok som han kallar för Kritik av det rena förnuftet. Nämligen människans förmåga att tränga in i tillvaron och förstå sakernas inre väsen, det som på tyska heter das Ding an sich, saken i sig själv. Men det är uppenbart att Mohammed Iqbal i sin poesi har fångat det här och på ett ännu djupare sätt än Immanuel Kant. Men jag misstog mig. Jag hade inte alls fångat Iqbal med den här tyska filosofens tankar. Det var ett litet ord här som blev en stötesten. Det stämde inte riktigt med de stora tankarna om makrokosmos och mikrokosmos. Och det är det lilla ordet abhi. Där uppe är stjärnehimlen för evigt.
Här är människohjärtat, generation efter generation, också för evigt. Varför säger Iqbal idag, just nu, i detta ögonblick, prövas kärleken, prövas hjärtat? Jag kommer tillbaks till det, för att för mig blev det här nyckelordet, nyckeln till att förstå Iqbals poesi. Jag började mina studier i arabiska 1969. De flesta av er var inte födda då. Vi var 2 studenter som intresserade oss för detta språk. Men det som var bra på den tiden, det var att man fick börja läsa Koranen redan andra terminen. För då, på den tiden, så förstod lärarna att ingen kan begripa den arabiska kulturen, den arabiska litteraturen, utan att också läsa Koranen. Nu för tiden är det tyvärr inte så. Så när jag läser poesi på urdu, då kommer de arabiska orden upp automatiskt. När Iqbal säger jahan, ja, det är ju världar då. Man kan tänka sig att det är ett slags geografiskt begrepp. Sar jahan säger acha, det är ett ord som man använder då och då. Men det finns ju många andra ord på urdu för att säga värld, eller hur? Lite längre ner i samma ghazal som min vän Arif här just har läst, så står det till exempel alam. Alam och rangobo, färgernas och dofternas värld. Detta alam, det är ju det som finns i Koranen. Rabbel alamin, det är den världar som Gud har skapat. Men på svenska är det fortfarande bara värld. Ibland så kommer ordet dunja, också i Iqbals poesi. Ja, dunja, det är ju den här världen, till skillnad från al-akhira på arabiska, eller al-aqba, det som kommer efter, det är nästa liv. Dunja, det är ju egentligen det som är här nere, va? Al-haya dunja, det är livet här nere på jorden, till skillnad från livet där uppe. Dunja, denna världen på svenska, man får inte något annat ord. Vi har zaman och makan, tid och rum. Det är också sådana ord som dyker upp i Iqbals poesi. Det är inte så lätt alltså för en svensk att tolka Iqbal på ett sätt så att man får alla de här nyanserna. Vi är hänvisade till vårt lilla ordförråd. Vi får säga värld och världar och försöka förklara kanske med någon kommentar i översättning. Och sen har vi det här ishq. Ja, i början när jag läste så tänkte jag att det var väl samma sak som dil. Dil kan inte handla biha. Nej, dil är inte samma sak som ishq. Ishq, det är den passionerade kärleken. Det är ishq som gör att Qais blir vansinnig av kärlek. Han blir Majnun Leila. Det är ishq, det är det som den längtan och trängtan som förtär hjärtat. Så det är ett ganska starkt ord som Iqbal har valt här. Och så kommer ett ord som, om jag skulle använda det bland unga egyptier idag, kollegor till Sultana och andra, så ska jag säga imtihan, modet till imtihanet. Ja, imtihan betyder ju tenta. Det är ju provet man skriver i skolan. Och den värsta perioden, jag bodde i Egypten och först på 70-talet och sen nyligen. Så det här med imtihanet, det var ju någonting som höll på att driva studenterna till vansinne och pluggade. Det är liksom den test som man utsätts för. Men här har ju imtihan en mycket starkare betydelse. Här prövas hjärtat, känslorna, kärleken. Här prövas det om det är äkta och om det finns en nya hasana, om det finns en god avsikt i ditt liv. Och sen som sagt, abhi, detta ögonblick. Ja, vi ser var vi hamnar. Det är alltså ganska svårt för mig som svensk, inte bara att översätta, för det är ju i sig en övning, utan att överhuvudtaget tränga in i den här tankevärlden som Iqbal är en del av. Som ni alla vet så han ju djupt rotad i sin egen kultur. En brahmin-familj uppe från Kashmir, de flyttar till Punjab, de blir muslimer.
Det är mystiken Kabir som man läser och tar till sig. Det är stormoguden Akbar och så vidare. Och Iqbal är djupt rotad i allt detta och har uppenbarligen i sig själv en väldigt stark integritet, en auktoritet. Som gör att han helt frimodigt kan hylla och kritisera vem han vill, när han vill. Vi har just hört hans dialog med Gud själv. Och det är väl ganska typiskt för Iqbal att han har detta självförtroende. Han kan till exempel i en dikt skriva att det persiska språket, det är långt vackrare än hindustani. Och det ska vi använda när vi vill uttrycka någonting vackert. Men persisk musik, persisk tasawwuf, den är inte muslimsk. Den tar han avstånd ifrån. En uppsats där han skriver om poeten Bedil. Likaså när han har varit i Europa då, ni vet, 1905-1908 så gjorde han ju resor runt i europeiska städer och studerade och undervisade. Han undervisade bland annat i arabiska, som ni kanske har vet i ett universitet i England. Så har han då mött och studerat de stora tänkarna, bland annat då den judiska filosofen Henri Bergson i Paris. Ja, säger Iqbal, Bergson har verkligen nått en djup förståelse av tiden, av begreppet tid, ögonblick, tidens flöde. Men hans kunskapsteori, hans så kallade epistemologi, nonsens. Så han tillåter sig att vara kritisk och positiv med den självklara auktoriteten hos någon som har integritet. Ja, vi har hört redan några exempel här på hur Iqbal har blivit översatt. Det var Nicholson och det var Arbery och det var Kiernan till engelska, det var franska av Luc Claude Maitre. Och faktiskt, känner ni till att det finns en liten bok med Iqbals dikter på svenska? Har ni sett den? Nej. Ingen har sett den här lilla boken? Nej, det har du första gången. Det är Carl Elof Svenning som 1956 publicerade en bok som heter Iqbal, Pakistans store poet. Och den gavs ut på något som heter Internationella bokklubben. Man kan bara få tag på den om man går till ett bibliotek. Den finns inte att köpa förstås. Inte ens på bokbörsen tror jag. Men där har han, jag ska inte säga att han har översatt från urdu och persiska för jag är osäker på det. Men han har samlat några dikter, några ghazal och några andra från persiska i en tunn volym där han också ger en väldigt fin introduktion till Iqbal på svenska. Jag tycker det är ganska härligt att vi ändå har någonting på vårt språk här som kan tjäna som en ögonöppnare för de som inte orkar eller hinner lära sig de här andra språken och kanske inte heller vill läsa på engelska. Men vi har honom på svenska. Men den uttolkare av Iqbal bland europeer som jag sätter högst. Det är en kvinna som heter Anna-Marie Schimmel. Jag vet inte, känner ni till henne? Dr. Animation. Yes. Ja. Anna-Marie Schimmel var en vän till vår familj. Det var så att hon var så oerhört språkbegåvad och så ambitiös. Och hon ville tränga in i alla hörnen av den muslimska mystiken, muslimska sufi-traditionen. Och ni vet, hon var i Turkiet, hon lärde sig turkiska, hon lärde sig persiska, hon lärde sig urdu och hon översatte de första dikterna av Iqbal som hon publicerade var redan 1960. Då var hon bara 38 år gammal och hade redan hunnit lära sig så mycket. Men i början på 50-talet så ville hon tränga in i den arabiska mystiken, muslimska mystiken. Och hon tyckte inte att hennes arabiska var tillräckligt bra. Hon visste att det fanns översättningar till svenska av de stora muslimska mystikerna, Dhunun, al-Basri och Junaid och andra. Översatta utav Tor André som var professor i Uppsala och sen biskop i Linköping. Så istället för att sätta sig och lära sig arabiska så tänkte hon att jag som en tysk kvinna, som tysktalande, jag lär mig svenska ganska fort. Så hon kom hem till min pappa och i flera månader så satt hon i pappas arbetsrum och han lärde henne svenska. Saken var den att min pappa var också lärare i tyska så han kunde förklara för henne på tyska vad det nu handlade om. Och hon lärde sig svenska, 55-56 tror jag det här var.
Och sen så kunde hon då med hjälp av detta tränga in också i den arabiska mystiken. Men hon var, det förstår ni ju själva, hon var en passionerad älskare utav den muslimska mystiken, poesin, den andliga litteraturen. Och hon höll mot slutet av sitt liv ett enastående föredrag i London. Jag tror det var 1996, något sånt. Hon dog 2003. Och där visar hon hur Iqbal bryter med de traditioner som fanns i den poetiska, de traditioner, de konventioner som fanns i urdu-poesin före honom. Hon pekar till exempel på det här hur han går från näktergal till fall. Bulbulse, Shahin tack. Bulbulzar se, Lala tack. Good. Från persiska parker, Bar se, Sahra tack. Från parkerna till ödemarken. Från vattendroppe till diamant. Och hon framhåller detta att Iqbal, han ville inte fastna i den här föreställningen att människosjälen egentligen bara är en vattendroppe som ska upplösas i den stora oceanen, i Guds muhit. Utan hon ville se människosjälen, människan, som en diamant som består. Den kan bli uppslukad av ett lejon eller av en valfisk, eller den kan grävas ner i jorden. Men människans själ är stark och bestående. Och det, menar hon, är ett av Iqbals stora bidrag till den muslimska mystiken och till tänkandet kring människan som Guds skapelse. I den här föreläsningen som heter Secrets of Creative Love så summerar Anne-Marie Schimmel sitt livsverk. Och det finns på YouTube, man kan lyssna på detta om man vill. Annars har hon ju skrivit ett 30-tal böcker om det här ämnet. För en stund sedan så var det en vän här som lyfte fram hur Iqbal gärna hämtar sina motiv från naturen. Var det du som? Ja, det var så högt. Som lyfter fram det här med naturliga miljöer och fåglar och så vidare. Det är ganska intressant. Anne-Marie Schimmel och andra, hon säger att den vanliga, lite tråkiga tolkningen av den här dikten om en fågel som sitter i en bur, det är att säga att muslimerna i Indien är som i en bur för att de lyder under den brittiska kolonialmakten. Och att det är ett förrådt budskap om att man ska frigöra sig från kolonialmakten. Och det är ju ett sätt att läsa det här eftersom Iqbal också hade dessa tankar. Men det är klart att i Iqbals tankevärld, i hans motivvärld, så spelar naturen en oerhört stor roll. Och återigen, som svensk blir det här lite marigt, va? Alltså, vi har inte så många rosenträdgårdar i Sverige som står gröna mer än kanske någon månad bara. Och vi har inte heller någon riktig sån här majkhana. Och stället där det kommer en saqi. Vi vet det här motivet att det kommer en saqi och ska hälla i mera vin. Det som vi har från Abu Dhawas och Akashukari. Jag tänker mest på Carl Michael Bellman. Hur många känner till Bellman? Svensk poet, låtskrivare skulle man säga. Han skriver ganska mycket om hur man går på krogen i Stockholm och dricker både det ena och det andra. Men det är inte direkt någon religiös poesi. Utan det är ganska uppsluppna och glada dryckesvisor. Vi har inte i vår poetiska tradition någon majkhana, vi har ingen saqi. Och egentligen, om man tänker efter, om vi skulle hitta någon motsvarighet till Qais och Leila, eller Majnun Leila, vad skulle det vara? Ja, man kanske kan tänka sig Romeo och Julia från Shakespeare, om man har
haft möjlighet att läsa det. Men vi har inte någon sån där referensram. Och vi har inte heller den här berättelsen om kejsaren Ghaznavi och hans lydige slav Ayaz, som blev en symbol för Abudia, hur man dyrkar Gud på det mest trofasta sätt. Och en figur som vi definitivt borde ha i vår tradition, om vi hade läst vår bibel ordentligt, det är den vägvisare vars namn inte nämns i Koranen. Där står det bara Abd min ibadina, en tjänare av våra tjänare. Men i traditionerna hos Bukhari och andra så står det ju att han heter Khidr, eller Khizr som man säger på. Och honom har Iqbal då och då en dialog med. Han utmanar honom på samma sätt som han utmanar skaparen själv. Han säger, vad har Khizr gjort för nytta för mig? Vad har han gjort för nytta för Iskander? Och så vidare. Så vi har de här motiven ur naturen. Och nu förstod jag att ni ganska nyligen hade lyssnat till min kollega i Uppsala, professor Heinz Werner Hasselweisler. Några år sedan som han var här. Jag vet inte om han berättade då om sin ekokritiska läsning av Iqbal. Hur han läste Iqbals naturskildringar utifrån perspektivet miljöpåverkan, klimatkris. Hur ska man kunna tolka vårt uppdrag att vara Guds khalifa, att vara Guds ställföreträdare, att förvalta skapelsen. Han skriver i en artikel i alla fall, som är publicerad på svenska då, i sin samling av poesi på urdu, alltså Darbe Karim, så refererar Mohammed Iqbal till naturen som en utmaning för den kreativa omdaningen genom människan. Kreativ omdaning, tänk på det här, creative love, som Schiller säger. Poeten, han vänder upp och ner på föreställningen om skapelsen som ett givet faktum, genom att han gör människan till en trädgårdsmästare i ett ofruktbart land. Du Gud, du skapade öknarna, hedmarken och kullarna helt och hållet. Men jag, människan, jag är trädgårdarnas, alléernas och blomsterkransarnas mästare. Man kan undra här, när Iqbal använder ordet khud, Asrari khud, självet, om han också innerst inne i sin mystiska uppfattning om människan som medskapare. Ni vet, det finns ju i Koranen, i Surah Al-Baqarah, vers 30 och följande, berättelsen om hur Gud säger till änglarna, nu ska jag skapa människan. Och änglarna blir jätterädda och säger, nu kommer du att sätta in någon i skapelsen som bringar ofärd och oreda och förstör ditt vackra verk. Och säger Gud, jag vet förvisso vad ni inte vet. Och så skapar han Adam. Och sen frågar han änglarna, säg namnen på blommorna, på fåglarna, på träden. Vi vet inget, säger änglarna, vi vet bara det som du har lärt oss. Så frågar han Adam. Och Adam är en medskapare, så han kan säga namnen på allt. För han skapar tillsammans med Gud. Och då kan man undra om det här är khud, om det hos Iqbal också finns ett eko av khuda. Att människan är en khudaywi, en liten Gud. Tål att tänka på. Jag kan inte låta bli och citera en av hans utmaningar, eller hans ett möte med Khidr. I stood one night by the river's edge, absorbed in watching. And then Khidr, the world-measuring messenger I saw, in whose old eyes, as in bright dawn, youth's flashings dwell. Oh, you who would explore, said Khidr, the eternal secrets, the heart's clear sight, no veils that hide earth's fate can quell. Och här ger Khidr alltså en stark syn på människans förmåga att se och förstå tingen i dess innersta kärna som de är.
Jag fick ett löfte att få prata i 40 minuter. Jag vet inte, stod det löftet kvar? Efter det så de lyssnar ju. Orkar ni med det? Okej, innan sabbergeni. Ja. Nej, för att det är två saker som jag vill säga här till. En samtida med Allama Iqbal, det var Nathan Söderblom, en svensk professor i religionshistoria. Han reste till Paris och skrev sin doktorsavhandling där om den fornpersiska religionen, om Ahura Mazda och föreställningarna om livet efter döden i den gamla persiska religionen. Sen kom han till Uppsala, blev professor i religionsvetenskap här. Han blev utnämnd till professor i Leipzig i Tyskland samtidigt. Men han höll kvar kontakten med Paris och inte minst just med Henri Bergson, den filosof som Allama Iqbal var väldigt fäst vid också. Söderblom formulerar för första gången en tanke, en idé om den religiösa mystiken. Där han skiljer mellan oändlighetsmystiken och personlighetsmystiken. Och jag har förgäves letat i alla böcker och bibliotek för att se om dessa två personer, om Iqbal och Söderblom, någon gång träffade varandra. Eftersom de har så liknande tankar. För när Söderblom beskriver skillnaden mellan de här två, då är det som att läsa en skildring av Iqbals andliga utveckling. Så här skriver Nathan Söderblom. Oändlighetsmystiken söker sig ut till det gudomligas möte genom att bit för bit lämna det kreaturliga och avkläda sig alla sina bestämningar och ge sig sakta ut bortom tillvaro och icke-tillvaro. Utanför det yttersta skäret av medvetet liv är målet beläget, inhöljt i töcken. Det är utan rum och form, utan namn och minnesbild. Annorlunda är det i personlighetsmystikens värld. Den arma människovarelsen darrar och skälver, blöder och kvider. Där är friheten i oändlighetens luftiga rymd. Här är friheten i den allsmäktiges hand. Där strävar man till det ena stora outsägliga. Här möts man i stillhet, i öknen, i arbetet. Med en anfallande, levande, verksam vilja. En översvallande, överväldigande personlig livsfullhet. Det som Bergson kallar för elan vital. Iqbal, till skillnad från Söderblom, Iqbal behärskade poesins språk. Så han behövde bara några rader för att säga samma sak. Tu hai muhit i bekara, मैं हूँ ज़ारा सी आबजू, या मुझे हमकिनार कर, या मुझे बेकिनार कर. Det här är den djupa andens förmåga att fånga dessa två möten med Gud eller gudomliga. Antingen så går man upp i den här oceanen, ni vet, muhit på arabiska betyder egentligen att man omfamnar, omringar. Va? Vägg heter ha'it, det som omger Gud. Muhit. Antingen så går man upp i det här och förlorar sig själv. Eller också så sätter Gud, den omfamnande, en gräns, en strand, en kust där jag finns och som inringar min personlighet. Det är en fantastisk tanke att båda dessa kan leva i en och samma person. Iqbal, han höll förstås i början av sitt liv mycket på att läsa Ibn Arabi och naturligtvis Jalaluddin Rumi om alla de här tankarna kring att jaget ska upplösas. Men efter sitt besök i Europa så började han tänka nytt. Och det finns väl något utav detta i hans tilltal till Rumi. Min förebild och mästare är Rumi. Hos honom övar jag den glömda sången. Hans själ är lik en ugn som brinner hett. Jag blir blott gnistan som tänds upp för stunden. Jag minns en natt och hjärtat ville brista.
Dess tystnad fylldes av ett rop till Gud. I sanning skrudad mötte mig då Mästaren, som givit oss en helig persisk skrift. Det här är Elof Svennings svenska översättning. Det finns alltså sådana guldkorn att hämta i svensk översättning. Men som avslutning vill jag komma tillbaka till det här lilla ordet arhi just nu. Det var ju så här att Henri Bergson, denna stora filosof, han kastade fram några tankar som fångades upp utav alla Ekvall, av Söderblom och många andra. Det var en tanke på den skapande utvecklingen, eller evolution créatrice som det heter på franska. Det var élan vital, det dynamiska språnget där man förvandlar någonting genom dynamik. Och sen var det som Iqbal satte störst värde på, som Iqbal skrev om flera gånger, la durée, tiden som ett oupphörligt flöde. Tiden som inte kan fångas, som inte stannar. Han säger så här till exempel i Bal Jibril. Weigh it not in the scales of tomorrow and today. Eternal, ever flowing, ageless forever is life. Och i en annan vers ifrån Bal Jibril så säger Iqbal, a perpetual restlessness is the stuff of its life, av själens liv. Men då är det så här att Iqbal tror på människan, på människans möjlighet, på människans inneboende kraft att dana sig själv, skapa sitt eget öde, shape his own destiny, to be the co-creator with God. Och eftersom människans liv är en kort stund på jorden så gäller det att ta denna stund på allvar. Det är inte så att vi bara glider in i en generation efter en annan, utan var och en av oss är unik och vi har vår stund, vårt ögonblick, och då är det det som Gud prövar. Och det är därför, tror jag, som Iqbal säger, Abhi, ishq inte här, och här. Det är nu. Inte evigheten, inte dina barnbarn, utan det är här och nu som dina känslor, ditt hjärta, din nia, din avsikt, det här det prövas, det ögonblicket. Han tar ögonblicket på allvar, han tar historien på allvar. Och detta, mina vänner, det gör honom inte bara till vetenskapens vän, utan också till en djup religiös tänkare. Tack.